Hej på er och god jul, eller vad säger man, för att nu är det väl en bra bit in på december. Ja, alltså nu när jag spelar in det här så är det fredagen före första advent och det är fortfarande november, men jag vet inte när jag kommer få upp den här, så vi får väl se det. Men jag har i alla fall julpyntat lite här i huset som Annika är i. Var ju Waylon här egentligen? Där står han, ja. När jag lämnade Annika så låg hon och sov i den här sängen. Och det tycker jag att hon ska fortsätta med. Men hon har tydligen gått upp för att använda den här plattan. Och här står Waylon. Jag vet inte riktigt varför. Jag var inne i det där hushållet i och för sig. För att kunna julpynta. Ah, de blinkar ju! Det visste inte jag. Vad häftigt. Oh shit, jag har ju satt såna där lite här och var. Men det vet väl inte Annika. Men hallå, han kan förflytta på sig. Hallå, wake up. Flytta på dig. Sådär, tack. Så här ska jag sova liksom. Ho, ho. Sådär, vi ses igen när hon vaknar. Toaletten är trasig. Ja, men så. Nu ska Annika gå och kissa. Oj, jaha, hon tog den här vägen, ja. Vad fint. Så. Ja, yeah. Behövde gå ifrån ett tag. Men vi kan ju konstatera att Annika sov fram till klockan 1 på dagen. Det är ganska länge det. Nu är hon hungrig och vill ha roligt. Så att vi vill se vem som är hemma i det här huset. Och vad hon kan tänkas roligt först, tycker jag. Men hon tar väl bara fram den där förskräckliga plattan igen. Har hon fortfarande den? Alltså... Förökar de sig? Hon har två stycken. Var kommer de ifrån? Jag vet inte. Här ligger Annette och sover. Och här är ingen. Det var fint i julpyntat överallt. Så mysigt. Här nere har de en julgran. Men det är inte julafton idag. Så att den står bara där och ser fin ut. Nu ska vi se. Jag tänkte se om Leland var hemma eller om han hade dragit. Antagligen så har han dragit för att det är liksom missing school. Det är måndag och det är även Annikas födelsedag. Så okej, okay, här är det ju ingen mening att stanna. Så jag tänkte så här att jag har inte varit i, eller Annika har inte varit i det nya kvarteret som har kommit till spelet ännu. Jag tycker vi drar dit. Ja, hon tänkte gå och göra det här. För sig, då får det kan vi göra först. Okej. Okay. Och sen sticker vi och käkar. För att i den här utmaningen så får man ju poäng för hur många skillpoints man har. Jag har inte hållit räkningen på dem alls, men jag tror inte hon har så mycket skillpoints för det där. Vad håller du på med, Annika? Just det, skulle man inte prata med den där... Vem är det här? Titta, den här skulle man prata med. Request boost... Satisfaction game. Bara för att det är den här veckan nu när jag spelar in där. Det måste jag göra. Jag vet inte, det är lite fusk liksom. Kolla, Annika har sina vinterkläder på sig för hon kände på sig att hon behövde gå ut. Eller så var det så att hon ville byta till vardagskläder när hon skulle möta en människa. Hon hade pyjamas på sig. Hej Jasmin, ge mig saker. Bo, vad händer nu? Jaha. Det står liksom ingenstans. Jaha. Okej, nu kan man inte göra någonting med henne längre. Tack, tack. Det var det. Fick man inte ens något litet meddelande? Nej, det fick man inte. Vi kan väl göra den där färdigt i alla fall. Tycker jag. Okej, hur vet hon? Vad håller hon på med egentligen? Va? Vänta nu. Det här träblocket, hur stort är det? Annika är väldigt spänd och allting. Det är för att hon inte har roligt. Är inte det här kul? Det här är inte ens roligt. Då skiter vi i det, tror jag. Japp, vi åker till stan istället. San Michino! Nu är jag ganska säker på att ingen av Annikas syskon bor här. Så vi åker bara någonstans. Men eftersom jag inte kan bestämma mig så får vi väl slumpa lite. Ja, det blev den här. Jag kan inte bara klicka här. Jag måste ju välja någonting här också. Och då party place. Alltså Annika fyller faktiskt år. Undrar om jag kan åka dit
se om Annika kan åldras lite. Och jag tänker så här att vi lär ju åldras med en tårta, annars blir alla så himla deprimerade. Jag älskar den här grejen snurrar så här fort. Jag förstår inte varför det blir så ibland. Waterside Warble. Oj, it's very party here. Kunde man se det efteråt? Nej, det går inte bra. Här har vi Port Linton. Okej, det här var ju väldigt party. Här finns det en bar. Okej. Det här ser typ nästan exakt ut som vardagsrummet i huset där tant Monica bodde. Tyckte jag. Vad håller han på med? Hallå? Okej, någon tycker inte om poliser. Gideon. Okej. Men här finns det ju käk i alla fall. Men hallå? Jaha, det är stängt. Vad jobbigt. Men det här är öppet. Här kan man få sig. Ja, jag ska trycka på henne kanske. Jaha, men vi gör väl en cheerful introduction på henne då. Så vi ser vad som händer. Bra att jag inte ens fattar hur man beställer mat. Hon har inte gått in där. Du ska jobba där. Oh! A fellow alcoholic. Hot-headed and outgoing. Vad heter hon? Bastiana. Undrar om de kommer bli vänner. Ta kram med henne. Det är en bra grej. De bara träffade varandra och så bara, jag kom på att like, girlfriend, I love you. Vill du komma på mitt födelsedagskalas? Kanske frågar. Okej, nu ställer sig en annan brutte här. Kan man order food? Lalala. Vi har massor med pengar, va? Just det, jag har åkt. Jag ska dra 50 simoleons. Just det, jag tror jag glömde att dra pengar förra gången. Men nu kommer jag inte ihåg vad det var jag skulle dra. Men vi kör något schablonvärde på 50 då, så blir det 100 nu. Och sen den här 13. Jag hoppas det finns mycket pengar. Ja, just det. Så här var det. Jag skulle faktiskt dra bort 100. För att ingen har skrivit det i kommentarerna, men när jag skulle dra av en gång så glömde jag att ändra på 100-talssiffran. så jag bara gav henne 100 kronor egentligen. I alla fall. Så, nu ska vi dra 50 också. Och då blir det 49 här. Eller 492 simoleons. Och sen så ska vi dra av 13. Så. Nu har Annika har inte skaffat pengar på aslänge. Men det finns fortfarande 479 kvar. Jag kommer inte ens ihåg var hon fick allt därifrån. Men, och vi har fortfarande sånt här tjafs som vi kan sälja. Vad är det här? Det känns ju som att Annika har köpt en tavla. Ah, ja. Det blir bra. Gå och köp mat. Oj. So many different people. Hallå, vad är du för en? Alltså, seriöst. I have a cupcake. It's my cupcake. It's a red velvet cupcake. I will go and eat it now. Alltså, den här personen. Okej, liksom. Okej, vad gör Annika? Foosies. Okej, var är alla? Alltså, jag blir lite stressad. Men hur ska vi få tag på en tårta här då? Här är det så här politiskt engagerade personer. Kan man liksom joina dem? Åh, join protest. Det är säkert viktiga saker. Annika vet inte. Oj, det var vi stark. It looks like Annika isn't used to eating spicy food like bell puree. With time and practice she will be able to eat the spiciest foods around like some kind of spice hound. Okej. Vadå, ska man bara öva sig? Och till slut så har man dödat alla sina smaklökar. I guess that is what happens. Ja, men hej. Heter hon Greta? Vad bråkar du för, Annika? Ask baby's due date. Är hon gravid eller? Ser du så? Här är ju Annikas kompis. Ja, ät först. Demonstrera sen. Oj, vad händer nu? The Humor and Hijinks Festival is in town. Click on any of the dynamic signs around town to find out more. Okej.
Det måste vi nästan göra för Annika vill ha skoj. Och jag undrar vad det där är. Är det här en dynamic sign? Ja, det var det tydligen. Okej. Okay. Det kunde ha varit en bild på den här så hade jag haft lättare att hitta den. De här, såna här reklamgrejer är man ju liksom tränad från verkliga livet att ignorera. Location, Kaspa Gallery. Måndag 5-11. Det är på kvällen alltså. Det är idag, bara. Nu är det, okej. Okay. Mm. Choose a side. Are you a creature, mischief or comedy? Choose your side by indulging in the light or the dark tea. May the best side win. What? Ska jag dricka te? Alltså det låter som en metafor, men det är Sims. Och då vet man inte. Stand-up comedy. Make the masses laugh by performing your best comedy routines. Comedy interaction will earn your points for the jokesters. Aha, nice. Light up the sky. Purchase unique fireworks at the Humor and Tidings Festival. Jaha, men man får trycka här så kan man åka dit. Och nu har jag Annika ätit färdigt så det går bra det. Purchase a voodoo doll. Nej. Alltså kolla, det är ont om voodoo-dockor i spelet, tycker jag. Får jag ta med mig någon? Jag tycker att jag får ta med mig Liland. Han skulle säkert komma om jag ringde honom när jag var där. Bending the rules. Han är liksom inte släkt så jag får inga extra poäng för det, tror jag. Så att vi gör så. Men vi får se i nästa avsnitt hur det går när Annika och Liland åker till festivalen. Så tills nästa gång vi ses, ha det så bra så länge. Hejdå!